Nu är vi på väg till flygplatsen i Göteborg för vi ska flyga till Stockholm. Jag och Hilly ska idag flyga upp till Stockholm för att prova min... Mamma ska tysta, eller mamma har varit där med Johanna och Camilla. Men nu ska vi dit igen. Och prova brudklänningen som de förhoppningsvis har börjat sy. Och jag har med mig mina bröllopsskor. Oj, vad rädd jag blev. Blir inte du rädd? Nej. Det är bara vatten som är. Ja, men jag tyckte det var läbbigt. Men nu sitter vi i kö i Göteborg. Men vi har ändå ganska gott om tid. Vi lämnade Chloe och dagmamman. Idag ska du vara på film. Mamma är rädd hår. Men följerna med oss idag upp till Stockholm. Vi kommer vara på Ida Sjöstedts showroom. Och vi kommer vara på United Screens. Och träffa Amanda. Det är väl det. Är du taggad, Hilly? Ja. Jo. Äta frukost? Ja. Jag är jättehungrig. Och ska vi träffa Mikael på flyget också? Ja, ja. Och Benny. Och Benny. Jag ska åka till Spanien. Till Madrid. Ja, till Madrid. Ja, men vi ses snart. Hej då. Hur går det, Hilly? Ja. Kan du surra och rulla på det så vi får se dig då? Hej. Snygging. Ska vi gå och äta frukost nu? Ska jag gå på prinsessa? Ja, du är ju min prinsessa. Hungrig och trött. Det blir kul att åka till Stockholm där. Frukost. Var den god? Den ser väldigt god ut. En uppvärmd croissant. Med juice. Titta vad fin färg. Hailey, var sitter vi? Längst. Antingen sitter man ju längst fram eller så gör man som Hailey och sitter längst bak. Alltså, jag tycker det var kul att du fick välja. Vad tror ni Jenny kommer då? Ser du henne? Ja, nu är vi i alla fall på flyget och Hailey får bestämma plats. Vi sitter längst bak. Men det är faktiskt väldigt bra benutrymme. Annars kan man ju tro det att när man sitter längst fram så är det bäst benutrymme. Men på bra flyg så har de faktiskt platser. Nej, de tar inte våra resväska. På bra flyg så har de platser där bak som är med bete. Som är två helt enkelt. Så vi behöver inte sitta bredvid någon heller. Sitter bara du och jag. Bra va? Ja, då slipper man höra det där läset. Jag vill höra grejen. Jag når inte upp till den. Jag når nästan efter den. Ska du fälla bak sätet lite då? Ja. Jag är verkligen förberedd i skolan alltså. Ja, du är verkligen förberedd i skolan. Duktig du är. Det är svårt. Jag tror det är lättaste. Tänk om vi börjar flyga. Alltså det sprutar jättemycket vatten. Hallå bruden. Är vi på väg till United Screens nu? Nej. En joggare. Mm. Som sprang med hårt. Och tisha. Och tisha. Mitt i vintern. Och ingen musa. Det är 3 grader ute. Ja. Brr. Snorkallt.
hade ingen jacka. Han hade ingen jacka. Så, nu är vi alltså som sagt på väg till United Screens. Vi är snart framme. Det gick faktiskt väldigt fort, tycker jag. Eller jag är ju så disorienterad, men jag tror att vi snart är framme. Jag tror jag känner igen mig lite. Men nu ska vi ha möte med Amanda. Det är Stockholm, mamma. Du vet ju var Stockholm ligger. Ja, det vet jag. Och sen så ska vi vara ute hos Ida Sjöst till 2:00. Så att jag tror vi hinner med både lunch och möte om vi har lite tur. Och jag ska köpa godis. Det var en tjej. De sitter med en sallad. Varsågod. Tack så mycket. Så, ska vi gå igen, Hila? Chip, chip. Hilly, vart är vi nu någonstans? Som Amanda. Alltså Amanda på United Screen. Ska vi äta lite? Alltså alltid när man kommer ut så har de uppställt såna här. Gosiga djur. Mm, nej, gosiga djur. Jag tycker om fäller. Fäller. Ja, men nu ska vi äta lite lunch och ha lite möte. Och sen så ska vi åka till Ida Sjöstedt. Ja. Jag går och kissar då. Ska du gå med? Mamma, jag ska fråga vad jag ska ge på syn. Ja, sy min klänning. Ja, det hade varit fint. Självklarhet, som en dröm utan en verklighet. Jag vaknar i det något fel. Wait for it. Ah, det är våra. Allt. Nu får vi springa ut, men alltså, hur kan de komma längre bort hela tiden? Så älskling, nu är vi framme! Ja. Är du taggad för att gå in på Ida Sjöstedt? Ja. Och kolla på klänningar? Ja. Då gör vi det! Oj. Jag är i alla fall supertaggad för att äntligen, nu hade jag fortfarande ställningar här för att gå in på det där. Så jag måste bara kolla vilken kod det var för att komma in. Ditt leende fick mig att se att jag bara vill ha dig mer. Minuter blev till timmar sen. Tiden står still vid en kemisk explosion av rang. Jag gör vad du vill, jag är din ändå. Mitt liv blir till liv och jag älskar dig mer idag än de som var vi två. Tiden står still. Allt kunde sluta hur som helst. Istället blev vi ett mästerverk. En envishet som lever kvar. Åh, det är en nära att få vara en del av det ditt liv, din evighet. Vill vara där du är för dig. Tiden står still vid en kemisk explosion av rang. Jag gör vad du vill, jag är din ändå. Mitt liv blir till liv och jag älskar dig mer idag än de som var vi två. Tiden står still. Hur du ser på mig som magi jag fick ovan. Vill alltid ha den kvar. Som att tiden står.
Eli, vad dricker du för juice? Äpple. Äpplejuice? Ja. Vad är det för äpplen då? Det är äpplen som faller från träden. Räddade äpplen? Sådana som har blivit så här, ja, bortglömda äpplen. Mm. Var den god då? Mums. Rescue heter den. Det smakar inte äpplejuice. Det smakar bara jättegod äpple. Mm. Men jättegod. Bra. Hur var det inne på Sida Sjöstedt då? Jättefina klänningar. Mm. Jag såg en jättefin blommor. Så vacker. Mm. Kul. Den passar nästan mig. Ja, gud, nej, ja. Men den passar ju inte mig i storleken. Men den passar min stil. Ja, men det gör den. Helt riktigt. Har jag en väska med mig också? Ja, mammas. Nu har jag köpt en väska. Nu går vi ut och sätter oss i. Nu ska vi äta lite fika. Och sen går vi till... Vi ska gå och sätta oss i flygplan. Mm. Det blir bra. Är det middag eller? Nej. Det ser gott ut. Det är klarkaka. Den har i tassen, den hunden. Vilken? Den boven där hade väldigt ont i sin tass. Den? Ja. Fyller du det, Hilary? Nej, jag kan inte ihåg. Jo, på tionde. Tionde? Jaha. Tionde. Jag fyller tolfte, så vi är nästan nära ju. Kan vi ha kalas tillsammans? Mm. Jag vet inte när du går. Hilary? Han är med en timme tidigare flyg. Ja. Att vi inte visste det och var här tidigare då. Asskönt. Ja. Så du då springer ut med våran väska nu då? Vilka väska? Våran resväska. Ja. Jag tror de sprang med den nu. Vilka sprang med? De som vi checkar in väskan med. Ja. Om jag ska sova. Så, kan du gå upp efter henne där? Så liten post kan man säga att du gjorde. Hoppa in. Kan du vinka hej då? Nu åkte vi hem från Stockholm då och vi har haft jättebra. Har vi haft det bra? Vilken härlig dag, så här kan man också jobba. Eller hur? Jobba i Stockholm. Jobba i Stockholm över dagen. Nu åker vi hem till pappa och Chloe. Vi har köpt ner oss lite presenter hem, som alltid. Och du käkar lite fredagsgodis. Jag kommer hem lite tidigare så man kommer äta fredagsgodis hemma. Vi kom ju med 1,5 timme tidigare flyg. Så vilken bra service vi fick. Vi fick så här swish, swish, swish och så bara slängde de in våran väska i gapet på flygplanet. Hoppas den kom in nu då. Så den inte åker till Malmö. Det hade ju varit något. Men nu ska planet starta och vi får förbereda oss för hemgång. Ja. Men vi ses imorgon igen, va? Kommentera och prenumerera så missar ni ingenting. Ha en jättefin dag. Hejdå!